Dual D Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen och ett test av ett spel som heter Fish Feed and Grow. Eller på Steam heter det i och för sig Feed and Grow Fish. Men ja, Early Access spel i alla fall. Single player jättebra, New Game jättebra, Alpha Map, Beta, Beta Map. Ja. Okej, vi är under vattnet. Options. Audio. Ja, det ska vara ljud på. Play. Det är en stor mun. Okej, Bebos är free. Så där vi är Raptor och Clay. De har lite olika stats där tydligen. Och inga skills just nu. Respawn available. Okej, vi ska se vad det här är. Jag ser bara en stor mun. Jag hör inget ljud. Jag hör ljud. Jag är en fisk. Havet är djupt. Havet är djupt. Jaha. Vad gör man nu då? Där har vi någon typ av... sjöborre. Aj, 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 Mr. Fisk. Hörru. Aj, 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 du ger... Okej! Okej! Det säger du, ja. Ja, jag är ready. Aj, jag vill inte lämna mitt hål. Men det måste jag, för annars kan vi inte äta. Där är den där jäveln. Ah! Var flyr ni ifrån? Kan vi åka bort härifrån? Upp! Yay! Jag är på land. Hej, hej! Hej, hej! Aj, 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 aj! På riktigt! Alltså, hur tänkte ni här? Jag vill ju spela ett par sekunder innan jag dör. Åh, kolla här. Kan vi äta den här? Noll. Ah, okej. Okay. Högerklicka så sög jag in den där i mun. Ge mig mat. Sug. Sug. Tack. Och jädra vad jag lutar. Det var en haj tror jag. Eller något. Såg inte trevligt ut i alla fall. Jag ska levela upp min fisk här och bli den finaste fisken. Hopp. Hoppsa. Hopp. Jag blir nästan lite så här. Hörru. Äckelfisk, kom tillbaka. Kan vi... Nej. Hörru. Du är mindre än mig. Jag vill äta dig. Åh, hej. Hörru. Fly inte från mig. Vem tror du att du är? Ditt storögda as. Men... Ah! Kontroller! Varsågod. Ah! Kött. Level up! Dagadakar! Ja, krabba. Hörru! Sebastian! Kom hit! Kom hit! Du har ingen chans mot mig. Thank you. Ah, mamma mia! Du är jättestor! Försvinn! Försvinn! Försvinn, säger jag! Fan! Ja, 2 coins har vi så vi kan låsa upp en annan fisk när vi får 5, tror jag det var, va? Havet är djupt. Havet är djupt. Där är en räksvans. Nej! Nej! Ge tillbaka min räksvans! Det var en räka till mig. Och så har vi en stor äckelfisk i ryggen. Och så kan vi äta upp dig. Där var någon fisk i grottan. Börja med de här lite enklare sakerna tror jag. För att kunna bli större. Och slippa bli uppäten av... Nej men du! Hej hej! Oj, oj, det är inte lätt att vara fisk. Oj, kör, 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 kör. Nej, du snodde mig. Ah, barracuda. Eller något. Jag vet inte, det såg ut som barracuda kanske. Jag har ingen aning. Ah, nej, men... På riktigt! På riktigt! 3 mynt. Hopp. Hopp. Hej, hej. Det får inte jag äta för du är samma sort. Okej. Okay. Kannibal får man inte vara. Enligt det här spelet. Jag kanske ville vara kannibalfisk. Börjar vi om igen alltså.
Där fanns tydligen multiplayer också, men jag vet inte hur kul det kan vara. Jag vet inte ens hur kul det är i singleplayer. Nu lät som någon var i ryggen på mig. Ja, där var det något. Man bara ser lite skuggor så här. Det är jätteläskigt. Tänk att vara fisk, vilken jävla ångest. Oj, till exempel en sån där ful äckel. Och hej, där var en räka. Hej, hej. Där är någon typ av... Nej, men nej! Kan ni försvinna? Ja, mat. Nej, jag vill maten. Hallå. Thank you. Ow. Nej, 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 nej. Ja, nej, inte på. Man blir ju lite lätt frustrerad. Hej, hej. Fiske, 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 disk. Jag är en liten fisk som... Som har kommit dåligt. För det är så otroligt mycket. Där är kött, där är kött, där är kött, kött, kött. Jag tror jag får ganska mycket level up. Eller exp av köttet. Tänker jag. Så flyr vi. Du ser ful ut. Åh, kött, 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 kött. Bara ligger och skräpar så är det bra. Mm. Gud vad... Coins jag fick där då. Mm. Mm. Gud vad gott. Lite ben. Mm. Älskar att äta ben. Fiskben är så gott. Vill bli den största fisken i bukten. Så har vi överlevt ganska länge känns som. Utan att få något i ryggen. Snart har vi level 3. Rekord. Hej, hej. Låter det som något i ryggen på mig. Jag vill inte få lite kött så det går snabbare. Det kan vara en ganska liten bana ändå. Hej, hej. Hej, hej. Kött, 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 kött. Nom, nom, nom. Räka! Nom, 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 nom. Hej, lille fisk. Är du en lille fisk? Ja, abborre, kom hit. Jag vet inte om den är abborre. Ah! Jag vill hämnas på dig! Jag är level 3. Kan jag få slå fanskapet då? Han verkar ha lika mycket problem som mig. Ja, hur känns det tycker du, va? Nu blöder du. Hur känns det? Hur känns det tycker du? Va? Kaxa inte! Då får man stryk, ser du. Är han död eller sover han? Gud, hans öga pulserar. Oj. Och så lite ben på det. Mm, ben. Så otroligt gott. Nej, hörru! Det där var min! Kom tillbaka! Vem dör först? Oj, vad spassigt. Ja, han dog först. Mm, fiskben. Gud vad gott. Var vi nu? Level 4 fortfarande, okej. Vad gör man när man blir störst liksom? Nu har vi hela 18 coins. Det verkar ju vara en väldigt begränsad karta. Mm, fiske, fiske, fisk. Kan vi bara suga in och sån där, eller måste jag äta den liksom? Hallå, lillkillen. Ah, nej, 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 nej. Hörru. Ah! Jag är större än dig. Ge hit ditt kött. Oj, nu. Mm. Kan jag lika paddla botten efter de här. Nej, hörru. Det där är så jävla. Förlåt för att jag dödade din kompis. Tab open menu. Clay 18, då kör vi Raptor. Tab open menu, Raptor. Och sen liksom, det fanns inga skills liksom så. Men okej, okay. Nu är vi en fulare fisk. Jag tror vi har lite mer damage på HP. Jag får
start. Är en stor död fisk. Hej äpplet. Det är du, en krabba, du är inte ett äpple. Hörra. Kom hit. Nej, hörra, din skiv. Nej, förlåt. Åh, ditt trött barn. Fisk. Han blir ju upprörd. Gud vad ni bråkar. Den där vill jag ha, Ja, jag snog den. Nej, fan, jag som pirajer som bara. Gud vad det slåss och håller på. Ser det som otroligt många som mig här. Där har vi en. I krig. Hård konkurrens om maten. Nom. Raka. Nom. Ge mig raka. Nom. Gud, fick jag coin för. Hopp. Räkor ger coins. Hopp. Räka. Level up. Raka. Nom. Så där gick vi inte. Är det massa köttbitar eller? Ah, det är ett litet små stim av små fisk. Hörra, kom hit. Försök inte. Ah, jag tappar. 9 coins. Upp. Så. Nähe. Kom hit, sug. Så där. Yippee! Borde få skill points för det där, tycker jag. Som sagt, väldigt lite bana. Man bara åker runt och äter. Hörru! Den där var min! Din lilla grupp, kom hit nu! Araka! Vi ska se bara om vi kan låsa upp sista fisken, så att säga. Så att säga. En bläckfisk, eller? Vad fan var det där? Hur som helst är det jävligt dö. Hej kompisar. Vad länge sedan vi råkade ut nu. Jag räka. Slirar in här och suger in räkan. Smaskens. Gillar skaldjur. Vad var du för något? En krabba, trevligt. Hörra, krabbis. Kom hit. Så ja. Krabba. En till krabba. Krabba dö. Så. Lite snällt att döda dem. Nej, men jag gör det för min överlevnad. Jag blir den största fisken i dammen. Jag måste verkligen äta upp dem där. Jag kan inte bara suga in dem och äta dem hela. Hörra. Guppi. Hörra. Låt mina. Mitt. Shit. Vart tog alla de här stora fiskarna vägen? De är utdöda. Guppi! Där har vi en lite större sak. Era äckel. Nej, men jag skadar dig. Jag borde ta dig. Gud vad gott. Vad gott. Vad gör du hela dagarna då? Jag bor i en damm och äter saker. När då? Hela tiden. Det är det enda jag gör. Äta. Har vi snart coins till nästa fisk. En GP, ja. Fluff.
fluff, fluff. Och är det tropiskt eller vart är vi? Wah! Hjälp! Hjälp! Tack. Det är som en fisk på torra land. Vi lyckas bli level 5 nu. Nu har vi coinsen. Jag bara, krabba! Thank you. Men alla stora fiskar bara försvann. Där har vi en. Nu jävlar. Hopp! Nej, ni är två! Ni är två! Förlåt, förlåt, förlåt! Åh! Tar vi sista då. Clay, 30 behövde jag ju. Fan! Det blir den största så att säga. Men. Man kan ha skillsen tydligen. Men det är som sagt early access. Så att, måste jag köpa Raptor så här och kostar den då? Nej. Jo, den kostar 5 att spåna med. Elakt. Åh! Nej, ni är ju flera! Hjälp mig! Hjälp! Hjälp! Fan. Ja, ett liv till. Sen orkar jag inte med det här. Åh, mat. Tack. Mat. Ah, men ni! Hjälp. Vart är mina kompisar? Kompisarna! Där är fight. Fight betyder mat. Nom. Ah. Är det någon som blöder? Ah, mat. Woohoo! Bråkar ni med varann? Nej, det var den där lilla. Haha. Ni får slåss så äter jag. Det är så det fungerar. Slåss ni med nu då? Bracka. Där var det något. Lite ben. Se om vi hittar något lätt byte. Hej! That's how cool I am. Aj, förlåt! Nom. Hej. Där var de. Räkor! Aj, mamma mia! Pizzeria? Vad hände där då? Det vet man inte. Vi är ju kompisar här. Om vi hänger ihop så kan vi säkert ta över den där dammen. Jag menar, vad är det för stor fisk som har lyckats leva så här länge och bli så här stor i en sån här liten damm? Räka! Han äter verkligen allt. Snacka om slaskfiskar som... Titta, de bara suger... Kan man suga... Okej. Där är du, ja. Det vill inte vi bråka med. Eller? YOLO! Hörra. Såja, nu tar vi den jäveln. Ge mig maten. Vad mat. Nu har vi 30, nu kan vi testa den där fisken. Thank you. Tjonkadonk. Hej. Sopar och jädrar. Sopar rent botten med den där. Fanns ju för sig en annan bana. Kanske vi ska testa. Oj. Vad händer där? Vad är det som händer? Hur som helst mår någon dåligt. Det är kött överallt.
Du är död. Jag kan inte äta mitt barn, håller på att säga. Min mat. So close yet so far. Du bara sprutar in exp. Min. Mine. YOLO. Okej, du gjorde 30 skada. Tratt. Leave game. Måste jag börja om med coinsen? Jag ska bara kolla den banan, tror jag. New game. Alpha map. Play. Åh, här var det en massa andra fiskar ju. Tiger shark! Brovrag! Really? Ja, vi kör väl Clay då. Där har vi råd, va? Den där hade mer HP, men... lägre damage. Ja, nu verkar vi uppe på ett hav. Nu är vi en sån här ful jävel. Och vad det helt plötsligt blev sekt. FNG. Ge mig mat. Är det en gamla tonfisk? Kom hit, eh? Thank you. Oj, det där skuggan, det där är haj. Ah! Hej. Gamla korallchosan drake. Den heter så. Nej, det vet jag faktiskt inget om. Hörra, inte sno min mat som du hjälpte till att fixa. Ja, sjöstjärna. Gott. Den här banan verkar ju mycket bättre. Varför gör ni en sämre bana till uppföljaren, alltså betan? Och en bra bana till alfan? Det förstår inte jag. Verkar mycket större. Mycket mer fisk. En krabba. Gott. Och vad du... vad gör jag här då? Varför lyser du? Lysande saker brukar vara en hint att här händer det något. Men icke. Är det någon som bor här? Nu bor jag här. Det var tråkigt att bo där då. Hej. Oj, den missen du. Den lilla växtätare, kom hit. Det är egentligen så här läget efter bakterie i spår skulle ha varit. Dels för att jag tycker så, men sen var det faktiskt så, men de tog bort fiskdelen där, vilket är jättetråkigt tycker jag. Och hej. Dö. Tack. Mer mat, trevligt. Känns som det tar längre tid att levela upp dock, den här pillefisken. Pillefisken. Den här pillefisken. Hur ser det ut här uppe nu då? Och tjoff. Det är också... nej, det var inte öppet hav. Det var mer en... sån här lagun-aktig tjoson. Hörru! I see you. Nu dog du. Nu är du död. Där hade vi lite kött igen. Level up. Ganska fina rörelser på själva fisken, men det kanske inte så jättesvårt att animera en fisk, jag vet inte. Ja, det var det coolt att vara en haj. Men det är liksom det här spelet går ut på. Äta. Hörru! Ditt flaskpost. Mm.
inte bara suga? Jo, det kunde vi. Vi kunde suga dem. Ja. Vi kunde äta upp dem utan att behöva döda dem. Kom hit. Nej. Där kom en liten fis. Var tog alla hajar vägen? Vad är du för något? Det vill vi äta. Oj, det gick. Kött, jätteköttbit. En haj som har dött kanske. Jag vet inte. Åh ni, era små äckel. Era små äckel, kom hit ja. Glo inte på mig sådär, jag blir förbannad. Na. Jag är kung i den här lagunen. Och ni ska dö. Om jag får bita in, tack. Så där ja, man bråkar inte med mig, mästerfisken. Kung, mästerfisk. Där hade vi en haj. Oj, mat. De verkar inte äta maten, bara slaktar saker. Nam. Ska vi testa hajen sen faktiskt. Hörru du hajen? Ful du är. Du är tjock. Är du? Tjockis. Åh jädra vad han gjorde skada. Okej, sista gången nu. Tigerhaj. Upplåst. Nu så kan du lägga det ordentligt här och så får vi ändra kameran helst men vad är farligt då? Jag menar om man är den här. Ingenting. Ja, vi gör så att vi lämnar det här spelet. Så kul var det faktiskt inte. Ändå så här suttit med det ett tag. Jättehaj! Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna kommentar, tryck gärna tummen upp! Så ses vi i nästa avsnitt. Och glöm inte, prenumerera om ni inte redan gör det! Ta ett glas! Ta ett till! Spratt på dig! Ja men hörru! Inte vara aggressiv! Gud vad det läcker fortfarande där borta. Är det en evighetsläck? Åh hej! Oj, kniv! Oj, vad det läcker!